Hej, välkomna till Spyro Reignited Trilogy! I förlåtet så klarar vi av två banor och ja, det var ju Mystic Marsh och Cloud Temples. Idag ska vi gå vidare till nästa bana som heter Robotica Farms. Och ja, så ska vi klara av den helt enkelt då och även en bana till efter det är väl tanken. Så yes, vi sticker in till Robotica Farms helt enkelt. Som ja, är den fjärde banan i den här världen då, så nu kommer cutscene. Jaha, ja. Verkar som att alla är robotar här, typ. Vi snackar väl med dig då. Howdy, Spyro. These here pests have infested our farm. Could you find the time to help us get rid of them? Find your way over to the giant bug lamp. Turn it on so we can zap any more feeding pests. Ja, absolut, det ska jag göra. Kan vi plocka upp den? Det kan vi. Då borde vi även kunna aima där. Boom. Yeah. Many nice, many nice. Det verkar som att vi har lite gems här bak också. Eller ja, två gems typ. Eller det blir ju 7 totalt. Men vi ska se, det, ja det är 400 gems som vanligt. Det är knappt någon idé att kolla det, för det känns som att det alltid är 400 gems. Men man vet väl aldrig, antar jag. Vi ska se, vi borde kunna göra så, precis. Härligt, lite mer gems här borta. Men ja, det verkar som att allihopa här är robotar. Så det är ju ganska intressant. Kan man göra någonting här, jag vet inte. Det finns lite krukor här borta som vi kan öppna upp. Sådär någonting. Mm. Då ska vi se. Vad kan man hitta på här, frågan? Vi kan gå bort hit, antar jag. Och så försöker vi akta oss. Oj, oj, oj. Nu fick vi den i alla fall. Det var väl bra, antar jag. Men vi fick lite damage också, så... de är lite tuffa, de där. Kan man göra någonting med det här? Jag vet inte. Känns inte riktigt som det, va? Man kanske kan hoppa på den. Nej. Lite oklart vad man ska göra med honom, men vi avvaktar väl med det. Om det inte är så att man kan typ... Nej, jag vet inte vad det är tanken om man ska göra med honom faktiskt. Det är ju jättekonstigt. Ja, vi struntar i det, men vad är det här då? Någon sorts, liksom, fläkt på något sätt. Ja, vi sticker ner hit. Kan vi göra någonting här? Vi kan ta lite gems. Oh yeah. Vi kan även gå hit. Nej, det kan vi inte alls. Sätta stopp där, ja. Då ska vi se. Yes, det var nog allting här ser det ut som. Ja, så var det nog. Men vi ska se, vad gör vi här då? Vi kan ju, ja vi kan gå på denna vägen antar jag. Så ska vi se om vi kan göra så här. Boom, jag missade honom. Nu så, härligt. Då försöker vi bara gå förbi här, easy peasy. Boom, så kan man göra om man vill göra så att han inte kan göra någonting. Det är väl ganska smart, tänker jag. Vi ska se lite mer gems här nere. Jag har även lite krukor, boom, boom, boom. Oh yeah. Det var väl allt här nere, nej det är lite till här borta. Så där. Ja, då har vi tagit allt här. Frågan är nu då vad vi gör med denna saken. Man kan nog bara gå upp där. Det verkar inte som att det är någon. Jo, det är så faktiskt. Intressant, intressant. Vi får se om vi kan använda det till våran fördel sen kanske. Dit kan man nog inte gå, tror jag inte. Nej. Då går vi hit då, tycker jag. Så ska vi se om vi kan wrecka den här nuben alltså. Oj, oj, oj. Nu. Boom, så ja. Ja. Det gäller bara att vänta ut han där egentligen så att han skjuter ut sina tre stycken missiler eller så. Sen är det ju fritt fram liksom. Så det är ju gött. Så där. Vi ska se. Här borta har vi inte varit. Ta lite gems här också. Kan vi ta ännu mer gems? Vi kan även ta en liten så här. Liten HP-grej. Det är inte helt dumt. Så där. Får vi lite mer säkerhet liksom. Vi ska se. Vad gör vi här då? Vi kan inte riktigt göra så jättemycket här nere. Vi får väl gå upp då på något sätt. Vi borde bara kunna ta oss upp här egentligen, tror jag. Ska se om det funkar. Det gör det. Då ska vi se. Oj, oj, oj. Det där funkar på något vis. Nu ska vi se. Nu tar vi det lugnt. Så någonting. Boom. Easy peasy. Då är vi tillbaka här, eller? Nej. Nej, det här är ett nytt ställe. Oj, oj, nu kom det sådana med. Jo, just det. Vi kom därifrån. Ja, just det. Så var det. Då är frågan om man inte kan typ ta sig upp här på något sätt. Kanske inte just nu. Nej, vi får bara liksom fortsätta här. Aj, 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 där tar man damage också. Det gäller att akta sig för. Så, då ska vi se om vi kan wrecka den här nuben. Boom, nice.
Nu ska vi bara ta oss förbi här egentligen sådär. Och så kan vi gå fram till orbs nu här borta. Eller vi kanske ska göra lite andra grejer först, jag vet inte. Vi har ju lite gems att hämta till exempel. Dö med dig, så. Vi ska se, vi har dratt 10 fiender. Jag vet inte om det räcker men till någonting. Men det kan ju komma någon sån här, någon power-up sen. Man vet ju aldrig. Så yes, vi gör sådär och så snackar vi med dig nu då. Absolut, flame the bugs. Jo, men det tycker jag vi kan göra. Vilka bugs är det? Är det de där? Ja, det är de där borta tror jag. Det borde inte bli några större problem tror jag inte va? Eller jo, de flyr. Oh, det kan ju bli ett litet problem. Vi får väl bara liksom jaga dem då tänker jag. Fick jag någon? Jag vet inte. Oj, nu missade jag lite gems också. Vi ska se, så kanske. Ja, nu fick vi 2 stycken. Ja, det finns bara 4 totalt så. Det här kommer bli piece of cake tror jag. Om jag bara kan träffa någon av dem. Det hade varit kul. Det verkar dock lite svårt. För de är ganska högt upp liksom. Kanske så här. Ja. Nu fick vi en till. Och så den sista. Nej, inte riktigt. Oj, oj, oj. Det där var farligt. Så då. Yes, där fick vi den. Härligt. Okidoki, då får vi en orb alltså. Härligt. Hur många orbs kan vi få här då? Vi kan få 3 orbs. Okej. Ja, då vet vi det och då kan vi ju börja leta helt enkelt efter flera orbs liksom. Så vi ska se. Hitåt kan vi gå. Då kan vi bara gå runt här egentligen bara boom. Easy peasy. Har vi någonting mer här borta? Det ser ut som det är. Ja, lite sån här gems och saker. Vilken är så? Ja, det var väl alla gems här nere. Då ska vi se. Då gör vi så här. Bam! Get wrecked. Vi kan savea också, varför inte? Och så kan vi ta lite mer orbs, gems. Där var en gem också, så ja. Wow, här har vi lite grejer alltså. Dö, please. Det här är farligt nu, det här är riktigt farligt. Vi fick honom tror jag, ja vi fick honom, nice. Där uppe har vi en till, jag vet inte riktigt. Han är väldigt högt upp liksom. Så det är ju, det kan vara lite problematiskt. Vi ska se, kom igen. Ah, yikes. Boom, vi fick honom. Gött. Då gör vi så och så går vi hitåt kanske. Jag vet inte om det finns jättemycket här men ja, lite gems liksom. Det är väl ganska standard. men alltså där någonting då. Får vi väl ändå nöja oss här tror jag. Vi ska se, vi kunde gå upp här då. Då kommer vi upp på, eller nej vi kommer ingenstans egentligen. Måste vi göra så här först då kanske. Ja, nu kanske vi kan komma upp. Det kunde vi. Bort med dig, den är lite farlig den. Jag vet inte vad vi gör med dem riktigt men vänta, jag är ju dum. Vi borde bara kunna headbasha va? Så, oh my god, det funkar ju. Det har jag inte ens tänkt på. Men det går ju. Kan man gå runt på något sätt här? Jag vet inte. För vi tar väl damage eller? Nej, vi tar inte damage av det. Men varför skulle vi, det är så här man ska göra va? Oj, nu vet jag inte vad jag gjorde riktigt. Okej, så där blir bättre. Så ja. Då trycker vi ner den. Och det här kommer bli lite svårt nu tror jag. Men vi får bara liksom hoppas på att vi har lite tur. Det hade vi inte dock. Så det var ju synd. Vänta, kan vi inte bara typ gå upp här? Det känns ju lite enklare. Faktiskt. Så vi ska se nu då. Alltså det där är ju jättesvårt verkligen. Men jag vet inte om vi tar damage eller inte. Det verkar inte riktigt som att vi gör det kanske. Så det är väl i alla fall positivt. Så där ja, nu kommer vi förbi. Okidoki. Då är vi förbi det här stället och då kan vi bara göra så. Vi kanske kan, jag vet inte om vi kan göra så jättemycket mer. Vi har en kruka här. Men det finns väl ingen skill point på den här banan va? Nej precis, det finns inte. Bra. Då vet vi det liksom. Men okej, lite mer gems. Då är bara frågan liksom, vart ska man gå för att klara av banan? Det känns inte som att vi har hittat något sånt ställe än. Det kanske är där uppe. Här har vi en orb förresten, eller en quest. Vi snackar väl med honom då. Var det här liksom return home grejen? Ja, det var det. Aha. Så ja, man började bara gå hit då för att klara av banan liksom. Det är väl så det funkar då. Så yes, då har vi gjort det. Det är ju bra, då kan vi fokusera mer på gemsen och ja, den sista orben också då som ska finnas här någonstans. Frågan är ju bara var. Ja, man kan väl typ hoppa över hit antar jag så. Det kan vi väl pröva. Så någonting, ja. Då har vi någon kraft här.
Och så har vi den också. Huh. Den ser jag ju nästan härifrån. Det måste ju vara typ... Ja, vad kan det vara? Där nere va? Ja. Vi kanske ska gå och försöka ta denna nu då. Varför inte liksom? Så. Då kommer den där, ja. Jo, men jag tror jag vet var det ligger. Det är väl... Ja, precis, det är där nere. Det är väldigt lätt egentligen. Då gör vi så. Bam. Och vart hamnar den då? Den hamnar bakom någonting. Mm. Är det bakom raketen där borta kanske? Skulle ju kunna vara så. Vi går och kollar det faktiskt. Det känns som att det kan vara... Nej, det... Nej. Nej, så kan det inte vara. Nej, då får vi leta vidare. Jag hittar inte riktigt den. Så vi får nog... Ja, vi kan sticka upp hit antar jag. Vart hamnar vi då? Då hamnar vi på någon... Ja, det är på denna vägen va? Just det, ja. Vi kan ju ta de här gemsen då antar jag. När vi ändå är här liksom. Så det är någonting. Vi kan fortsätta på denna vägen. Se vart vi hamnar. Där var en pumpa. Okej, vi kan ändå gå förbi då också. Det är väl någonting. Ännu en pumpa. Kan vi hoppa här då? Nej, kanske runt här. Ja. Det var väl bra. Men vadå? Vad kan den finnas då? Jag vet inte. Ska vi snacka med dig istället då kanske? I used to drive my tractor all around the farm, but some fool robot blocked the path up. Do you think you can clear things up with a bit of supercharge? Absolut. Clear the tractor path. Jo, men det tycker jag vi kan göra. Så vi gör väl det så länge nu när vi ändå inte har så mycket annat att göra liksom. Wow! Okej, det där var svårt. Nu ska vi se, nu kör vi igen. Så, nu försöker vi vara med på det här nu. Boom, oj oj oj, nu svänger det snabbt här tycker jag. Lite för snabbt, åh vad händer. Okej, boom. Klarar vi det? Ah, det kom en till här. Åh, det var ju lite dumt. Men alltså, jag förstår inte var den kan finnas. Det där frågetecknet. Det känns väldigt konstigt. Kanske här uppe eller? Bakom denna saken. Här någonstans. Skulle kunna vara så. Nej, ser inte ut som det. Men det känns som att det är någonstans här i närheten eller? Jag vet inte, kanske inte. Men yes, vi är tillbaka här nu i alla fall. Så det är väl någonting. Det finns ingenting där uppe, nej. Det känns väldigt konstigt alltså. Men vi försöker klara av det här nu i alla fall då. Vi ska se, hopp. Oj, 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 det där var lite läskigt. Nu ska vi se, kan vi klara det här? Hopp. Och så fortsätter vi. Så. Nu ser jag ingenting kan jag säga, men vi klarar det i alla fall. Då får vi missa dem där lite. Boom. Okej, jag ser fortfarande ingenting. Vad händer? Jag tror jag är på väg att klara det, yes. Tack, tack. Då får vi den sista orben för denna banan då alltså. Härligt. Mm. Jag vet inte hur jag klarar det där riktigt, men jag klarar det så det var ju bra. All orbs collected. Vi har lite mer gems kvar dock. Så vi får väl fortsätta med det liksom. Men vi ska se vad gör vi nu då. Vi kan ta lite gems här nere antar jag. Som vi hade missat. Sen var det även faktiskt lite grejer som vi missade liksom på... Oj, sådär kan vi inte göra. Det var lite grejer som vi missade även på vägen där. Så jag tänker att det kan vara liksom bra att gå tillbaks och ja, se till så vi inte missar någonting. Så vi gör väl det. Här var det precis. De här krukorna missar jag totalt. Jag tror inte man kan ta dem dock typ med den där superchargen. För det känns som att det blir lite, man blir lite för snabb liksom. Så man får väl liksom gå och göra så här antar jag. Men vi ska se, det var nog allting där va? Mm, jag tror det. Då ska vi se. Vi skulle kunna trycka på denna. Nej, det kommer, ja just jag har ingen sån. Jag måste ju ha HP för att jag ska kunna använda min sån här. Ja, den där som man ser vart den närmaste gemmen är. Vi tar väl denna då, så. Nu borde vi väl ändå kunna se. Ja, åt det hållet är det. Okej, okay. Då sticker vi hitåt. Så ska vi se. Vart kan det vara? Fortfarande åt detta hållet. Ja, det är denna såklart. Ja, det där känns dock lite svårt. För det känns som att man måste hitta någon sorts raket för det typ. Eller någonting i den stilen så. Så vi kan inte riktigt göra det just nu känns det som. Vad kan vi göra då? Ja, det är ju frågan alltså. Oh, där är ju en raket. Ha, huh. Det såg jag inte riktigt först. Men nu såg jag det, så vi hoppar väl på den här plattformen. Så borde vi kunna ta oss upp. Precis. Och då borde vi bara kunna liksom skjuta iväg raketen. Så borde den hamna på den där metallburken. Får väl hoppas på det i alla fall. Och det verkar som att den siktar in sig. Ja då, det gjorde den. Och då får vi väldigt mycket gems. Vi har ju nu alltså 40 gems kvar. Så det är ju ganska bra.
då följer vi denna saken och så låter vi honom liksom göra sitt jobb. Vi ska se, vi kan göra sådär också, varför inte. Men nu ska vi se, vart har vi Jen? Oh, här är den ju! Huh, då gör vi så, boom! Vart hamnar den då? Den hamnar i början av banan tror jag va? Det känns som det är i början av banan. Så vi sticker väl dit. Kanske till och med så att den kan hjälpa oss lite, ja. Ja. Vi kan inte gå här eller? Nej, det kan vi inte. Då får vi gå på, ja, från denna vägen liksom. Vi kan göra sådär också, varför inte? Och så en liten headbash. Oh yeah! Nu ska vi se, åt detta hållet då alltså. Mm, det är ju ganska nära nu tror jag. Det borde väl vara typ här någonstans. Där ja, boom! Och då får vi en massa gems. Det fattas nog dock typ en gem. Ja, precis, nej, 6 gems. Ja, vad finns de? De finns åt detta hållet. Okej. Okay. Ah, här borta ser det ut att finnas någonting va? Ja, det finns ju en massa sådana här. Så 2, 2 och 2. Sådär ja. Mm. Då har vi 100% att denna banan. Och ja, då är väl egentligen bara att sticka tillbaks hemåt. Då måste vi bara hitta själva return home-grejen. Och det var väl inte jättesvårt ändå va? Utan det var väl bara att hoppa på denna fläkten. Så borde vi typ vara i mål i princip. Ja, inte riktigt kanske. Men om vi... hur var det nu? Ja, där borta är det just ja. Då gör vi så bara, hopp. Och så är vi framme. Oh yeah, då sticker vi hemåt. Och så går vi till nästa bana då. Mm, där fick vi dem allt. Ja. Nästa bana alltså, den heter Metropolis. Och ja, jag vet inte vart den finns så riktigt, men den borde ju vara typ i närheten. Kanske till och med att den är på andra sidan här möjligtvis. Om vi bara sticker in hit typ. Skulle kunna vara så. Vi prövar. Ja, Metropolis. Då sticker vi in tycker jag. Och så ska vi klara av nästa bana då alltså. Men först kommer en cutscene. Oh yeah. Ännu fler robotar. Ja, vi snackar väl med dig då. This insurrection from the farms has got quite out of hand. We need someone to restore order. Find the inventor droid. She's been working on something big. Okej, inventor droid ska vi hitta. Ja, det får vi försöka göra då. Men vi ska se nu, vad finns det här? Oj, ja, dit får man inte gå. Nej, då vet vi det. Vi kan ta lite mer gems här. Är det 400 som gäller? Det är det. Och 4 orbs också. Huh. Det är ganska mycket. Wow. En laserko här borta. Ja. Fulla bara hoppa över så här. Hopp, hopp, hopp. Och så boom. Yeah. Här har vi någon robot. Vi snackar väl med den då antar jag. With all the budget cuts, these elevators need serious work. See, this one here is stuck. I expect it will start working again if you just give it a good whack, though. Ja, jo, men så är det ju alltid. Lite våld löser det mesta när det gäller teknik. Vi gör sådär, boom. Ja, det funkar det. yes, då åkte vi ner här, ja. Mm. Då kan vi ta lite mer gems. Det är många sådana här gula, vilket... ja, det gillar man ju. Det gillar man ju. Oj, oj, oj. Här har vi en gris. Boom. Haha. Get wrecked. Fick vi honom, då ska vi bara se till så att den här kon blir död, så ja. Då ska vi se, oh, tjenare. Här har vi en duktig ko, boom, oh, sådär ja. Gäller att vara med på honom där. Nu får vi lite mer såna här grisar som vi bara kan ta hand om ganska easy peasy. Han dödade sig själv där. Här har vi en till ko, eller? Ja, det är en ko, ja precis, boom. Då får vi lite mer gems. Alltså, denna banan påminner lite typ om ja, den här planeten i Star Wars. Vad heter den? Den heter ju Cloud City. Tror jag. Någonting sånt. Jag menar, vi är ju över molnen och ja, det är ju typ lite såhär städer typ ish. Något sånt antar jag. Så det är lite coolt. Bam. Då ska vi se. Vi dör ett 8 fiender så det är ju ganska många. Och här kan vi savea. Det är ju alltid skönt. Om man skulle liksom dö eller så. Men yes, vi tar lite mer gems. Oh yeah. Där ser det ut som man kan klättra faktiskt. Wow, jag såg inte honom. Inte alls. Oj, oj, oj. De missade jag totalt.
Men det verkar som att vi kan få lite mer HP här, va? Jag tror det. Boom, bort med dig. Dig vill vi inte bli räckade av. Vi kan ta lite röda gems här borta. Och här kan man klättra upp då. Då ska vi se. Denna kan vi inte göra så mycket med. Vi kan inte göra så. Nej, precis. Då tar vi den där och så får vi väl klättra upp hit, tänker jag. Det borde finnas någonting roligt här uppe, kan man tycka. Ja, det finns ju en quest. Okidoki. As you can see, a vicious ox has taken over our armory. And here we thought that freezing the walkway would keep animals out. The ox is very tough. I would advise using the bombs against it. And it will probably take several bombs at that. Okej, okay. Use bombs against the ox och avoid bombs that are about to explode. Det låter ganska straightforward, så vi går in hit och så ska vi se om vi kan klara av detta då. Hur gör vi nu då? Så skulle man inte göra, nej. Man kanske ska skjuta den. Så, okej, jag är med, då ska vi försöka göra så här då. Det funkar, va? Ja, nästan. Oj, nu ska vi se, kom igen. Detta är ju svårt, känner jag. Vi ska se, nu då, boom. Brö, hur kan jag missa? Nu fick vi en träff. Okej, så vi kommer behöva flera träffar, ser det ut som. Så där, nu har vi två träffar. Härligt. Då kanske vi kan göra så. Tre träffar. Gött. Och så fyra träffar. Och så en till nu, så borde det vara klart. Om vi kan träffa den. Det kunde vi inte den gången. Boom. Den missade på något vis. Jag vet inte riktigt hur. Men det gjorde den. Kom igen, boom. Oh yeah, vi klarar det. Excellent work, Dragon. We can now defend our city properly. Take this visually pleasing reward. Absolut, det kan jag ta emot. En liten orb alltså. Mm. Och alltså, jag kom på det att det är inte jättekonstigt att det är liksom fyra orbs, för det är ju så att det finns ju inga talismans här, så egentligen så är det väl typ tre orbs plus en, ja, alltså plus en talisman, kan man väl säga. Fast det är ju en orb istället för talisman, så ja, det är basically tre orbs egentligen. Plus den där extra då. Men yes, vi gör sådär, boom, easy. Det här är väl en ny hiss, ser det ut som. För det är ju nya gems, så vi gör väl så att vi, ja, vi groundpoundar den. Eller vi, vad heter det, headbashar den. För ja, groundpound är ju från Mario Bros liksom. Men yes, vi kan ta lite sådana här. Jag antar att man tar damage av det här, eller? Nej, det gör man inte. Det var ju bra. Men yes, vi kan ta dem där, så ja. Göt, där är väl lite el. Det vill vi inte, oj. Tur att de åkte ner dit, för jag var inte med på det där alls. Ja, vi kan savea här, ta lite mer gems. Alltså det är ganska satisfying att ta sådana här när det är så många, så ja, det är satisfying. Då gör vi så, boom. Och så åker vi upp då till, ja, till någon annan våning liksom. Vi kan ju spränga denna saken, ser det ut som. Har vi någonting här bak? Oh, wow. Yo. Alltså de där grisarna är ju farliga, alltså de kan komma när som helst, känns det som. Men vi gör så i alla fall. Då får vi lite gems, ja. Inte helt dumt, ännu en ko här borta. Så vi kan ta hand om ganska lätt. Boom. Och så en till sån här då. Vi måste dock vänta, va? Så någonting, ja. Då ska vi se, där har vi en gris. Då får vi vara med på det, boom. Och så ska vi bara dodga den där också. Väntar vi ut hans sköld, så. Oj, nu har vi en sån här snubbe. Oop, bam. Nice. Alltså det känns som att jag har missat någonting, jag vet inte. Alltså det känns som att jag bara gått framåt liksom. Kan det vara någonting mer här? Jag vet inte, det är nog inte det faktiskt, nej. Vi ska nog bara fortsätta på den här vägen egentligen. Så ska vi se vad som händer här framme. Kan vi göra så, bam. Då åker vi upp lite grann. Ja, vart hamnar vi då? Vi hamnar här uppe. Jaha, är det här return home då, eller? Ah, Spyro, I heard you were coming. Thank you for your efforts in thwarting this attempted coup. Please take this item, which living creatures seem to like. Okej, det här var ju Inventor Droid, så nu får vi en orb och så får vi sticka hem om vi vill. It's a first for Avalar, a combination power-up. Thank goodness you're here to test it out. These invading sheep in their spaceships must be stopped. Hmm, take down the sheep saucers. Jaha, ja. Huh. Men vadå, är det här någon sorts power-up som gör att vi får alla power-ups samtidigt, eller? Ja, vi får flyga, vi får skjuta eld. Okej. Huh. Det är ju ganska coolt. Men okej, boom. Kom igen. Boom, så. Två av tre. Känns som att det här kommer vara ganska lätt. Oj, han kan skjuta mig också. Kanske inte var jättelätt då. Vi ska se, var är han nu då? Han är där uppe. Vi kan göra så här också så vi får lite gems sen liksom. Det är ju inte helt dumt. Nu ska vi se. Oj. Vi blir ju wreckade ju.
Det är ju inte roligt. Vad är han nu då? Han är där borta. Okej. Mm. Vi får ju typ försöka komma in från sidan, känns det som. För annars kommer vi bli snipare. Och det är ju inget roligt så. Vi ska se, vi kommer från detta hållet. Nu då? Vart hamnar han? Eller var är han? Kan vi göra så? Det kunde vi. Ja, bra. Det känns som det kommer vara mycket gems att ta i luften så här. Men okej, men vad händer? Eller varför kommer han från det hållet? Jag vet inte. Ah, ja, boom. Excellent work. You knocked those sheep right out of the sky. Take this orb device as proof of your skill. Mm, tacka tacka. Då får vi ännu en orb alltså. Ja. I knew it. Those first sheep sent out a distress call. The next wave of saucers is incoming. Uh-oh, shoot down the second wave. Absolut, vi kör. Då så. Då är det 5 stycken den här gången. Så, lite svårare nu kanske. Eller lite lättare, för nu kanske vi inte måste jaga dem lika mycket, jag vet inte. Vi får se lite. Vi försöker skjuta honom i alla fall. Så någonting, 1 av 5. Bra. Då har vi några här borta också, bam. Fick vi honom i alla fall. Vad har vi de andra då? Jag vet inte riktigt, det känns som att det är ganska utspritt ändå på något vis. Här uppe har vi någon. Kan skjuta honom? Yes, vi fick en. Gött. En till kanske? Ja då, 4 av 5. Då är det bara en kvar och vad kan han finnas där uppe? Okidoki, då jagar vi honom också. Bam! Kom igen, så ja. Nice flying, airman. You've proven the genius of my double power-up invention. Here, keep this to commemorate your victory. Ja, 3 orbs alltså från en och samma liksom... Ja, från ett och samma ställe så. Det är bra, då har vi tagit alla orbs, precis. Och då kan vi egentligen bara liksom, ja, flyga runt lite och se till så att vi får alla gems här. För det är ju lite gems i luften så här, så vi kan ta dem till exempel. Vi kan hoppa ner till denna saken och ta lite gems här också. Sen såg jag även någonting här borta som vi kan gå in till. Vi ska se en sån här, boom. Då kan vi ta den där också. Ganska skönt att kunna skjuta så här långt, det är ju inte helt dumt. Men vi kan ta dem här med, boom, bam, bing. Ja, det var väl allting här. Oh, den, kolla där uppe. Den, boom. Så ja. Behöver inte ens flyga för att ta den. Det blev ju ganska bra. Vi kan ta domma också. Då är frågan hur många gems har vi nu. Vi har 282. Okej, ganska många då alltså. Så vi har nog inte jättemycket kvar tror jag inte. Vi ska se lite här borta ser det ut att vara. Ja, 555. Så någonting. Det var allt där tror jag, eller? Här bakom. Här finns någonting va? Vad står det? Xing. Mm. Vet inte riktigt. Ja, vi är bara tillbaka här nu. Okej. Då gör vi så här i alla fall. Oh, det där funkar ju inte, nej. Just det. Man får inte göra så. Vi ska se. Kan vi göra så här någonting? Eller vart hamnar vi då? Oh, nej, vi hamnar ner. Oh, yikes. Okidoki, då är vi tillbaka här nu i alla fall. Så vi kan ta domma gemsen som jag har missat på något vis. Finns det någonting? Oh, what? Ja, det var en vägg. Huh. Konstigt. Men vi kan ju droppa ner här i alla fall. Det ser ut som att det finns lite gems här. Vi kan ju bomba dem. Så någonting. Vi kan ta det där och... ja, frågan är om inte det här är sista. Nej, inte riktigt. Nej, det är 50 gems kvar någonstans. Ja, vad är de då? I luften ser det ut som. Okej, jag kanske inte borde droppat ner direkt då, kommer på nu. Så det kanske var lite dumt. Eller ja, det är bara så här antar jag. Så är man uppe igen. Men okej, så det... Ja, det kommer nog vara lite gems i luften liksom, kan jag tänka mig. Så vi tar power-upen. Så. Och så kanske vi flyger, ja här har vi någonting, ser det ut som. Om vi kan flyga upp, ja. Oj, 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 nu ska vi se, nu är det farligt här. Vi kan hoppa upp här, så. Aha, här har vi lite grejer. Lite gems och där, ja, ja. Även här uppe ser det ut att finnas lite saker. Så vi går väl upp här och tar dem liksom. Så där är någonting, är någonting här uppe med? Nej, ser inte ut som det, nej. Här borta då? Eller var det där vi började? Ja, det var där vi började tror jag. Mm. Alltså det ser inte ut som att det finns jättemycket mer egentligen. Det var väl någonting typ... Alltså någon... Här va? Där har vi någonting. Här. Eller nej, här var jag redan kanske. Ja, där var jag redan. Vi ska se vart... hitåt. Okej, men det är ju nere på något sätt. Då får vi väl nästan göra så här va? Det kanske... Vänta, vi gör så här. Vi går upp, tar power-upen och så går vi ner efter det. För då kommer vi ju ha kvar power-upen. Och det kanske kan hjälpa oss liksom, jag vet inte. Skulle kunna vara så. Så vi gör så, hoppa, ground pound, så. Eller headbash. Så ska vi se om vi kan hitta någonting här nere. Ja, vart... Vart ska det vara? Jag ser det inte riktigt. Ja... Kan det vara här borta eller? Om vi gör så nu då. Så kanske det finns någonting här uppe möjligtvis. Mm.
Jag vet inte riktigt. Känns som det kanske. Jo då, här borta. Där började vi power-upen. Mm. Då gör vi så. Boom. Och då får vi kanske inte alla gems, eller? Nej, det är lite gems kvar. Vad är de då? Där borta. Kan flyga upp dit? Jag vet inte. Nej, den tog slut på något sätt där. Mm-hmm. Men vadå, är den fortfarande där uppe kanske? I så fall är det lite jobbigt faktiskt. Aha! Är det där uppe de menar om, eller? På denna saken? Mm. Ja, det ser ut som det, va? Boom! Då får vi lite gems. Kan det vara tillräckligt? Det kan det också. Härligt! Då har vi ju allting i denna banan också, så nu har vi 100% av två banor. Tydligen kom dock Metropolis före Robotica Farms, men ja, jag får skilja på IGN:s sida, för där stod faktiskt Robotica Farms före, så ja, inte mycket att göra åt det där, men vi flyger hem då i alla fall. Och så får vi väl se på en cutscene nu. Oj då. Ja, det gäller att kolla både vänster, höger och vänster en gång till innan man går över gatan, för annars kan det gå sådär. Ja, så är det. Men yes, nu ska vi ta avslutet då, så tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt så ska vi sticka till, jag tror det är den sista banan, va? Ja, det är ju Canyon Speedway, just det. Och sen har vi även Riptos Arena då, som är längst upp där, tror jag. Jag vet dock inte var själva Speedwayn är. Lite oklart på det, jag får kolla det sen. Men ja, tack så mycket för att ni kollat då. Om ni gillade videon så ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt, så ja, hej då!